Det här måste ju vara self-love till nästa nivå. Playboy-modellen Luana Sandén säger att det är omöjligt för någon annan att tillfredsställa henne. Och hon har lovat sig själv att aldrig mer gå in i ett förhållande. Hon berättar att hon enbart är attraherad av sig själv. Och att hon föredrar att mysa med sig själv över att vara med andra människor, skriver The Sun. Hon identifierar sig som autosexuell och till tidningen The Sun så säger hon att jag gillar att fantisera om min kropp och mitt ansikte. Jag har fullt av speglar i mitt hus och självporträtt där jag är naken. Jag gillar att se min kropp och mig själv. Hon fortsätter och berättar att en man kan inte ge mig det jag kan ge mig själv.